Hei på dere, og velkommen til en ny video av Fjøreklærfødstrakoner. Og i dag har jeg et nytt eksperiment med Glibby og dusjgel. Jeg ville helt enkelt teste om man kan få litt skum og bubler. Jeg har forberedt litt vatten med Glibby og en dusjgel med hallondoft. Ja, og jeg börjar på en gång med min Glibby, som jag ska ha in i vattnet. Jag tar helt enkelt en matsked nu. Och det hela färgar direkt rosa. Glibby har redan blivit, alltså vattnet har blivit tjockare på grund av Glibby. Om det hela, här ser man i alla fall strukturen på ytan. Nu ska jag ha i lite av duschgelen. Också en matsked. Och nu får jag röra om det hela. De första bubblorna uppstår. Så, nu har ni sett att jag har rört om det hela ganska mycket och det kom en hel del med bubblor. Så att ni ser att duschgelen fungerar även i Glibby, så det är jättebra att peta för badkaret. Så jag tror att det är riktigt roligt faktiskt att bada i Glibby, även om man använder duschgel. Jag hoppas att ni gillade min video. Lämna jättegärna en tumme upp. Om ni har andra ideella frågor får ni gärna ställa dem i kommentarerna. Titta in i våra andra videor så ses vi nästa gång igen. Hej då!